Gör ni outfits nu? Nej, jag frågar vart vi ska. Vi kan ju börja vid godset. I'm coming. Jag är en cowboy. Så. I'm gonna die my horse. Alltså, Emily ska inte säga Vet du vem som har lärt mig att det är okej att ha ett konstigt skratt? Eller, jag vet inte att jag har ett konstigt skratt. Ja, Josefin också. Men, trillingarna. De har inte ett konstigt skratt, men... Ja, men speciellt den där Chris. Vad sa du? Speciellt Chris. Ja, speciellt Chris. Jag tror du sa Bellatrix. Jag hade Bellatrix. Nej, men jag älskar dem så mycket. De är så roliga. De är så söta. Och... ja, de är faktiskt väldigt söta. Men skickade inte du en video på dem och jag bara sa att de var typ fula. Va? Ja, det där är ju sjukt också, Koda. Ja. Eller hur? Ja, det var faktiskt sjukt. Men du behöver inte tänka på deras utseende. Det behöver... ytligt. Men jag är ytlig. Jo, det har jag fattat. Men okej. Jag skojar. Ja, jag är en cowboy. Alltså, ibland är jag ju rädd att folk ska tro att vi typ... oj, nu åkte jag ju hem igen. Åkte? Nej, folk tror vi ändrar personlighet hela tiden. Vadå? Men det gör vi ju. Ja, ja, men vi måste ju väcka helt galna egentligen, eller? Alltså, vi har pratat med ganska många människor i såhär SSO-kommun, eller på Airstar. Och alltså, man är ju som man är med olika människor. Man bara, hur många gånger blir inte jag mutad om dagen? Ja, och nu får ni inte prata för mycket med varandra. Nej, okej. Okay. Var skulle vi börja? Sätt, vi kör ju tävlingen. Ja, men... alltså det känns ändå sjukt, alltså såhär, för att den här videon är ju ändå lite såhär ett års grismois. Ja, just det. Ja. Och det är så jäkla sjukt att det har gått ett år. Ja, det är sjukt. Ja. Alltså det är ändå sjukt, det känns verkligen som att vi har känt varandra skitlänge, för vi känner varandra ganska bra, eller såhär, man känner sig så bekväm med varandra, men samtidigt har det bara gått ett år, och det här året har gått så jäkla snabbt, och jag vet inte, alltså det är så konstigt egentligen. Ja, jo, alltså jag kommer typ inte dock riktigt ihåg när vi spelade in det där, så det känns som att det var länge sedan, men samtidigt känns det inte som precis. Att jag känner förändras. Jag kommer typ inte ihåg första gången vi pratade heller. Nej, det kommer jag inte ihåg. Fast nej, jag kommer inte ihåg det. Jag kommer ihåg att jag satt i ett samtal. Du var inte Emma P, men vad säger jag? Emma P måste vara med på din video. Ja. Ja. Nej, vi har inte någon gång. Jag tog en TikTok och idag, och det handlar om konspirationsteorier om tid, och då tänkte jag, och sen kommer det också upp vad jag ska göra om det blir en kärnexplosion. Ja, det fick jag också! Det var jag också! När man ska lägga sig på marken och... i diket du. Ja, här, jag kan skicka den till er. Vadå, videon om kärnexplosion? Nej, den med konspirationsteori. Men jag kommer faktiskt ihåg första gången jag pratade med Koda. Och då var det Polly, jag satt i samtal och jag höll på att bygga mitt Sims-slott. Åh, det kan jag dock ihåg. Och då kom Koda in där och hon var så snäll och glad. Och jag bara, åh ja, vad trevlig person typ. Och sen Koda, du sa ju typ att du trodde att vi inte skulle gå ihop. Eller såhär, jag tyckte typ att vi var så lika liksom, så att det kändes som att det inte skulle gå typ. Alltså såhär... om det ser typ krascha typ, vad ska man? Nej, jag i alla fall byggde mitt simslott och jag höll på med den jättelänge, jag är inte klar med den. Men det kommer jag ihåg att få in i samtalet och vi och prata. Och du typ såhär, vi hette och prata och du bara, åh jag är så varm! Du bara, jag svettas oss jätteenkelt. Jag bara, ja, jag är det också! Ja, det var vår första konversation typ, att vi svettades. Jag kollar tillbaka på våra videos ibland för jag är så egoistisk. Jag också. Och, då är det verkligen såhär, alltså det där känns som så länge sen. Jag tar med att vi inte gillar varandra. Nej, din farmor gillade ju inte mig. Men det var någon gång på dagis, för farmor var med mig i nollan typ, för jag ville inte gå till skolan. Och då var hon med mig en massa såhär. Och då var Josefin lite så här, du kunde ju vara lite överallt och väldigt crazy liksom. Det är klart du var. Och det var väl det som emot tyckte det var lite jobbigt, att oj vad mycket energi typ sådär. Ja, men såhär också, jag var lite irriterad, eller jag har alltid varit såhär, men på den tiden var jag såhär också, men jag kanske inte hade samma hjärna. Utan jag sa inte allt jag tyckte, men det finns en skillnad mellan att säga, alltså säga nödvändiga saker och säga onödvändiga saker. Vissa saker är bara typ dumma att säga liksom. Och så. Och jag sa saker som jag inte ens brydde mig om. Och det kanske var lite dumt. Och jag måste säga. Ja, det var det hon var så här att, oj. Hon bara går runt och säger saker ut i det blå liksom. Vad var det du sa? Sen,
Jag... Nej, det vet jag inte. Men sen så vet jag, när jag liksom var med dig och vi liksom blev gruppen, och då brydde hon inte så mycket. Ja, i alla fall. Men då var det liksom okej. Okay. Sen vet jag inte om hon kom ihåg det i slutet, helt ärligt. Ja, när jag var liten. När jag var liten. Det var typ bara Gunilla egentligen. Du är bara lite ihåg där en Gunilla. Ja, hon sa alltid till mig typ vad tyken du är. Och sen sa alla elever också vad tyken jag, men då fattar inte ens vad tyken var. Men då blir man ju så också. Alltså grejen är där, hela mitt liv har jag varit så här, jag säger vad jag tycker och jag gör vad jag tycker liksom. Jag bryr mig inte vad andra tycker och allt sådär. Och jag är fortfarande så finns det väl en skillnad på att när man är... Men du har ändå lugnat ner dig liksom. Ja, nej, ja, precis. Alltså jag var ju all over the place. Jag menar, ja. Jag gick runt och slog folk. Men jag kan inte lugna ja. All... Men jag gjorde det och jag var arg. Men ja, det var ju det varenda dag. Alltså, nej. Men lärarna var väl rädda för mig så de sa väl aldrig till. Om det. Nej. Nej, det gjorde jag inte pappa. Jag gjorde det bara ibland. Jag bytte barn på dagis. Va? Peter någon på dagis? Ja, men jag vet farmor och hon hakar upp sig på många människor. Hon hakar upp sig på Freddy i vår klass för att han tog ett berg, eller var det? Jo, sen var det Adrian också, eller han där som Freddy, Adrian, Gunilla. Så ställde upp stolen. Så han satt sig ner på knä och ställde upp stolen på bordet liksom. Det var ju någon annan som också gick. Det kom inte, var inte. Ja, jag kommer inte ihåg vad han heter. Ja, något sånt där. Ja, och han tog en tallrik och så hällde han på. Alltså så jävla mycket ettor så det blev jävla bäst. Jag kommer typ seriöst ihåg det. Alltså jag kommer ihåg när jag gjorde det. Och lämnet blev så arga. Du vet, det var ett berg, alltså det var högt. Säkert 10 cm hög, alltså jag skojar. Men gud! Ja. Nej men... Ja, jag var ju det var lite då också. Inte på dagis eller något. Men det var jag var lite. Alltså jag vet inte om jag har berättat. Jag har berättat här. Ja, men du har berättat. Nej, jag vet inte. Jag har alltså gjort det, men jag kommer inte ihåg vad det handlar om. Det första var så här när jag var i Thailand. Och så skulle vi åka taxi. Det var då taxi i Thailand. Ja, vänta, vänta, vänta. Var Emma med? Nej! Okej. Det var kul att se mig i Thailand. Jag var i Thailand och satt i taxin i alla fall och så här, och man har ju flygit typ 11 timmar så man är väl lite jetlagd och mår illa och allt. Men min brorsa bara jag mår illa så jag fick en påse av busschauffören typ. Nej, inte busschauffören, taxichauffören. Och jag tänkte inte mer på det. Men sen när han sa att han mår illa, då börjar jag må illa. Jag typ tar påsen, drar ifrån hans arm. Jag mådde liksom illa och så. Och min bror gjorde inte. Så jag tog påsen i alla fall. Och sen ja, började jag ju spy då. Men det var inte det som var pinsamma. För taxichaufförerna där måste ju vara vana med det liksom. Ja. Men det är ju skinnsatten i taxin i alla fall. Så då började jag fisa samtidigt. Och det typ såhär ekar ju benen av skinnskatterna. Och hela bilen sitter och skrattar, inklusive taxichauffören som aldrig träffat mina. Och hela bilen sitter och skrattar och håller med. Och det är jätteilla. Ja, och andra saker som hände i Thailand är att en gång åkte vi, jag och pappa moppe. Och jag satt framför pappa. Eller satt bakom pappa. Det här har inte jag hört. Men jag somnade på moppen. Alltså jag somnade på moppen. Ja. Som tur märkte pappa det, pappa höll ju i mig hela vägen hem. Jag satt där och sov hela tiden. Så Thailand är ju helt galet alltså för mig. Alltså jag har ju blivit alltså en gunga och kommit till mitt ansikte. Det var en gång jag blev jagad av en killegrupp. För att antagligen var någon kär i mig. Jag blev jagad av en jättestor humla en gång också. Vi bodde på en bungalow på samma hotell fast vi bodde i bungalow. Men gud vad du har saker att berätta. Varför har du inte berättat det här innan? Jag måste ju göra visa alltså alla personer är så här kolla på videon nu måste ju få det också. Men jag har aldrig hört det här. Nej, jag blev jagad av en jättestor humla i Thailand alltså jävla stor gissnäve och så delade det på två. Gud. Nu har jag bara blivit på om Thailand här men det finns mycket att upptäcka där. Ja, ja men där har idag då hörni. Tre stycken skor. Oh my god. Tre stycken skor på mig förlåt. Ja, jag åt frukost i 12 för vaknade. Emma, du, vad har du ätit idag? Först så åt jag min absolut världens godaste, min nya goa frukost. Det är klart. Alltså, Emma, du är alltid så här. Du är alltid sån som ska liksom så här. Du sa, om nu ska jag börja äta yoghurt med så här crunch i. Fruktor som honung. Har du alltid så där? Ja, men du är alltid så där som så här, startar nya så här asterisk saker typ. I alla fall. Nu
har jag då börjat äta havregrynsgröt till morgonen. Jag har testat det innan och det var så här. Men jag bara kände att nu måste jag testa det igen. Och då så tar jag då min havregrynsgröt, blandar i så här vaniljproteinpulver, typ köpt. Oj, har du proteinpulver? Ja, jag har gjort pannkakor med proteinpulver i också. Det har du smakat på till och med. Va? Jag var nej just det, du sov inte över då. Nej, för jag var tvungen att tävla. Och vi då, om du hade sovit över, jag skulle bjuda på pannkakor med färska jordgubbar och agavesirap. I alla fall, det var min frukost. Det var hallon, havregrynsgröt med den här proteinpulvret. Och sen tog jag banan och jordnötssmör. Oh, vad gott. Och bland ihop. Alltså det smakar som en kaka. Och sen åkte jag till gymmet och sen åt jag klyftpotatis med kyckling och tryffelbearnaise. Åh, oh, vad gott. Mm. Oh. Alltså jag är jättehungrig nu. Gud, jag är faktiskt jättehungrig nu efter att du har sagt allt det här. Mm. Du har ätit tre skorpor. Du har så ätit värsta fin mat. Så alltså, kommer Jussa bara, jag tre skorpor idag vid 12. Nej, men jag antingen att jag skorpor eller så att jag knäckebröd. Ja, du har knäckebröd också. Ja, jag varje morgon att jag har tre knäckebröd eller två beroende på vilken tid jag börjar skolan och vilken tid jag vaknar. Bröd och så har jag smör och mjukost. Mjukost är så gott. Alltid ett glas med boj också. Ja, exakt. Jag är så trött på typ bröd. Alltså jag tröttnar så lätt på liksom bröd. Alltså bröd är jättegott och sånt där liksom, men vi ser att jag typ äter ett typ av rostbröd liksom typ tre gånger och sen är jag redan trött på det liksom. Jag måste byta hela tiden. Ja. Alltså nu när vi pratar så mycket om våra maträtter och innan vi pratade om jag är verkligen alltså Emma, hur där mycket, alltså jag älskar Arctar Championship och älskar att tävla i det. Men fy fan vad mycket tid det tar. Alltså jag lägger så mycket tid på det. Så jag älskar det, så jag tycker det är kul. Alltså annars skulle jag inte lägga så mycket tid som jag gjort. Alltså den här veckan, alltså jag satt i 7 timmar igår. Ja, du satt i 7 timmar och tränade på en bana eller? Från 20 till 3 på natten. Du tränade på en bana, alltså det är helt sjukt. Men vänta, hur kopplas det till hungrig? Du sa typ att på grund av att prata så mycket om mat och grejer. Nej men jag tänkte för att ni pratade om våra vänner innan. Vågar ni säga någonting liksom så här, vad ni tror att ni kommer hamna på listan liksom när det är slut? Alltså topp 4. Okej, ja. Jag brukar säga jinxa inte det, men jag tänker det så här, om jag säger det då kommer jag bevisa att vi kommer göra det också, så att vi kommer komma till semi. Det säger jag. Vi ska väl ta oss till final. Vi får se vilka vi möter och i semi. Hallå, vart är ni? Vi gör den här Night First Nation. Night First Nation är ju riktigt bra, så att jag... Men alltså Emma, ja, jag tar om det. Night First Nation är riktigt bra, så de kommer ju lägga sig på etta, så vi ska ju försöka lägga oss på en andra. Vad heter, Jose, säg alla alltså, vad heter alla i vårt lag? Ja, men vi har ju mig. Det är det enda ni behöver veta, jag. Sen har vi ju Emma, Kate Fastwell, hon är andra i samtalet. Ja. Sen har vi ju Caro, Caroline Rainmountain. Mm. Sen har vi ju Melissa Yellownest, Våfflan. Sen har vi Sigrid Crazy Hall, Sigge, som är den nyaste i laget. Och sen våra reserver är ju Svea Turtlesong, Sven, Alva Candleland, Evie och... Luna Dark Camp, Linus. Jag är en gäng som man brukar säga. En säsong går väldigt snabbt så. Och vi har ju alltid uttagningar till nästa säsong. Så sök till Rogue Strawberry. Jag har en fråga. Är ni samma med dem i skolan som ni är utanför? Nej, inte alls. Alltså i skolan är jag typ så här. Jag är alltså, jag ska förklara, men typ. Alltså jag är alltid så positiv då. Alltså för jag måste typ vara det. Så jag är typ överallt. För grejen är att nu har typ våran klass blivit så grupperad. För i ettan så var inte det. Men nu har den typ blivit det. Så liksom. Och jag typ har inte hamnat i någon så här grupperna direkt liksom. Så att jag typ går runt och typ i varje grupp och bara, hej vad gör ni? Eller hur har ni? Alltså jag är inte så klar. Men alltså jag är i alla fall väldigt typ så här stressad i skolan. Och jag försöker alltid vara positiv. Jag tror typ att det märks att jag är lite fake eller något. Nej, alltså så här, man är, alltså man kanske är sig själv liksom, men beroende på vem man pratar med så anpassar man lite typ, men man är ändå sig själv liksom och det är trevligt sånt där, men ja. Ja, för med dem i skolan, det är våran humor är verkligen så här, alltså
vi alla är mammor. Ja, och det är vi ju absolut inte med Josefin. Alltså det skulle ju bara vara konstigt om jag går runt och är så med Josefin. För att Josefin skulle inte fatta någonting. Precis. Eller bli såhär, tycker säkert inte det är kul. Det är liksom såhär, i skolan är du mammor. Men alltså, med Josefin är du liksom hennes mamma typ. Hon är liksom på dig. Ja, men jag måste säga det, det här året tillsammans har varit så kul. Oh. Så kul. Ja, i alla fall, det har varit jättekul att känna er i ett år. Och nu räcker det. Nu räcker det, nu räcker det. Nu vi gör en liknande, vi får göra en till video om ett år. Jag vet inte, det här blir typ lära känna Emma och Josefin. Ja, lite så. Ja. Men det blir vill bra. Vill de det? Det har varit roligt med er och vi kommer ha jätteroligt i framtiden också. Jag ja, så... jag älskar er. Jag älskar er också. Jag älskar er. Ja.